spel Fredrik för Hanna. Då har vi startplan med 0-1 i Amerika Martell som lider på Chippendale. Tävlar för Visby Fyklubb. Vi släpper in startnummer 1, Asta B. Pettersson. Angelica. Varsågod och rik. Det blev en felfri rikt för Angelica. Då har vi startnummer 1. Det är Asta B. Pettersson som rider på Salka.